God morgon hörni, idag tänkte jag att det skulle bli en vlogg och jag tänkte att jag ska lägga ihop den med imorgon för att vi ska göra massa nice grejer nu. Vi bor ju som sagt i den här lilla gulliga stugan i Monteverde som ligger uppe i bergen och vi bor typ lite i en djungel så ni kanske hör liksom alla ljud och så. Och idag så ska vi till Cloud Forest och ja, kolla på en speciell djungel och vi ska gå på en kaffe och chokladtour och jag är så taggad på det. Men först ska jag ha en föreläsning som började för 2 minuter sedan. Okej, här har vi frukosten. Alltså det blev en rostad macka med Philadelphia och paprika och gröt och kaffe. Och här fick jag precis ett mail från Lufthansa att vår flight home verkar ändras och om jag fattar rätt så är det liksom typ att vi har 26 timmar i Frankfurt. Nej, vad bra. Nu är klockan 9:15 och Michelle och jag sitter här i en taxi. Och vi är på väg till Monteverde Cloud Forest. Ja. Vi visade vårt mecenatkort och då fick vi studentpris. Så istället för 20 dollar betalade vi bara 12 dollar, vilket är sjukt värt. Men spännande, dock så vi tänkte först kanske gå till Vattenfall och Viewpoint, men vi hinner nog inte båda. Det finns en bro här i skogen, men den är tyvärr helt sned och trasig för att det tydligen ramlade ett träd på den. Men alltså både jag och Michelle trodde liksom att det skulle vara över en sjö, eller nej kanske inte över en sjö men i alla fall liksom bland bergen. Den är verkligen i skogen. Ja. Vad bra. Här var i alla fall kartan, vi har gått hit och vi ska hit bort. Här ska utsiktspunkten vara. Michelle är missnöjd över mängden hike. Ja, eller alltså, ni kollar mig av, jag har liksom birken och... Det var dålig kommunikation. Ingen myggmedel, ingen solkräm. Nu har vi nog hittat det, vi ser lite moln. Men... Vi skådar himlen! Vi skådar himlen, men vi ska se om vi hittar bättre. Här ser man ju i alla fall, alltså jag vet inte om ni ser, men det är liksom lite suddigt, det är lite molnigt, det är liksom inga så här tydliga, självklara mål, men vi tror att det är för att det är så soligt ute. Vi har vandrat klart och vi skaffade också en ny kanadensisk besties, hon var typ lika gammal som oss, eller hon var 22. I alla fall, nu hittar vi Café Colibri och det är massa kolibris här, det är så coolt. De här är väl ganska rare, eller? Ja, men här är... Alltså jag är så sjuk. Det är nog lite en annan fågel, tror jag. Alltså det är verkligen kolibriattack här. De är så läskiga. Nej, de är snälla, men de är så snabba. Nu kommer ingen bara för det. Ode. Oj, oj, oj. Okej, nu är Michelle och jag i Santa Elena igen. Och vi lyftade med 2 jättesköna amerikaner. Det var 100% vi om 30 år. Nu har vi lyckats ta ut lite dollar till imorgon, äntligen. Och det här är nog sista tiden som vi är här i Santa Elena. Sista gången. Men nu ska jag och Michelle lyfta här, så ska vi se om någon hämtar upp oss. Första försöket, vänta, jag är chock. Vi är nu. Vi har ganska nyligen kommit hem, eller vi har ätit lunch nu. Vi har ätit lite taco som vi gjorde igår. Och om 40 minuter så börjar vår coffee and chocolate tour. Och Michelle måste gå och vila. Här är vår lilla tour som vi ska göra imorgon. Så man ser den. Man ser inte så bra. Ska vi åka till lite olika vulkaner, ris, läste och lite olika ställen. 180 dollar, alltså det är mycket cash. När vi kom hem också så hade jag råkat låsa in nycklarna. Det är väldigt dåligt. Nu har jag bytt outfit till lite kaffeplantage outfit. Det är lite kallt ute så skjortan, Michelle har sin lilla stiga. Oj vad bra, blir du? Nu sitter vi här i en helt egen van och vi har precis betalat för touren. Det är nog ingen annan här förutom vi typ. Men vi gillar kaffe, vi gillar choklad, vi gillar socker. Så vad kan gå fel? Vi tar här några galningar. Och det är bara vi och våra amigos här. Alltså vi har så konstiga vänner här. Bland år sedan. Jag blev kaffeplockare. Nu ska vi själv bli det. Alltså nu är vi då kaffeplockare på riktigt. Här ska vi plocka kaffekörsbären. Jag trodde inte, jag visste inte att det kallades så. Nej, jag har inte. Nu kommer vår hjälte här. Yes, but how? You are a boss. De sa att om man plockar hela den här full, då får jag 2 dollar i lön. Vad bra. En basket för 12 dollar och det är 12 kilo kaffe. Här kan ni se fina Sveriges sexa på listan. Dricker mest kaffe. Jag sa till amerikanerna att det var för att vi var deprimerade på grund av vintervädret. Och de gav det. They're so smart. Almost like human. That's why they have 4 fingers, you know. They chop one of their fingers. Wow, wow, wow. Choklad. Vi precis äter de här. Alltså det var fett gott. Det är så här kakao nibs liksom.
Nu ska vi göra lite sockerrörsjuice för våra nya bästisar. Kom igen då! Ni är tillbaka, jäveln! That was just a warm up. Where are you going? Come back. Really? Yeah. You're gonna pass the same thing to the machine. Three more times. Ska vi smaka lite kaffe? Det är medium roast här för mig. Okej, ska vi smaka? Väldigt god kaffe. Kolla, de har så mycket choklad här. Det suktar sönder mig. Och de där är fett goda. Det är kakaobönor med choklad i. Vi sitter här på och dricker mitt kaffe. Amerikanerna pratar bara om dumma grejer med varandra. Och Michelle är försvunnen. Nej, det var fett gott kaffe faktiskt. Jag skulle typ vilja köpa. Men då måste jag bara runt på det i 5 veckor. Det är ju lite segt. Så frågan är ju om det verkligen är värt då. Men man kan bara köpa det här kaffet här. Det är lite coolt att veta att i den maskinen som jag testade, den gör de det kaffet i. Ändå nice view tänkte jag säga, men man ser absolut ingenting tror jag. Snälla, succédag! Alltså, nu har jag lite pratat i plugget, men annars succédag! Ja, och Michelle och jag har köpt kaffe här. Så nu ska jag gå hem. För hela slanten, vi hade ingen nocco tyvärr, men det fick bli kaffe istället. Ja. Och jag har köpt choklad-covered coffee beans också. Som jag kan visa. Very, very tasty. Michelle, klockan är 6:30. Du ska sova en och en halv timme. Jag ligger och läser i ett upptag. Jag ska läsa. Jag måste packa väskan helst. Ja, men just. Jag måste, nej, det måste läsa. Du göra. 10 föreläsningar snö. Så jag har läst 2. Och jag ska kolla på 2 timmars lång föreläsning som var i morse. På en och en halv timme ska du göra det här. Alltså hörni, Michelle har en tenta som egentligen är 10 på morgonen i Sverige imorgon. Vilket aka att den är 3 i natt på natten. Så Michelle ska försöka lägga sig vid 8 så att hon ändå kan sova. 7 timmar blir det ändå. Det blir nästan hela natt sömn. Det är ju helt sjukt. Okej, så vad vi ska laga idag är lite gullig potatis som vi har köpt. Kyckling och grönsaker. Och sen ska jag göra en vitlökssås. Det är liksom... Det funkar ändå ganska bra när man inte har så mycket ingredienser och kryddor och sånt. Det är också jättekallt just nu, alltså för att vara här. Och vårt kök är ju som sagt utomhus. Så det här är typ mina varmhetskläder. Jag fick låna Michelles mjukisar och skjorta. Okej, här har vi plåten med de små söta potatisarna med bara lite olja och salt på. För vi hoppas att den gör något bra. Okej, så här har jag gjort lite sallad, eller vi har ingen sallad, men... och sen här har jag gjort en liten vitlökssås. Här är kycklingen som jag försökt renskära. Potatisen är ju här inne, och jag har på högsta värme, men nu känns det inte som att det händer speciellt mycket. Make enough mistake. Feels like she's the only one. Michelle här på multitaskar, hon packar och kollar föreläsning. Och äter popcorn. Och äter popcorn. Jag har lite popcorn och frukt här. Trevligt, och jag ska också börja packa. Och sen också plugga. Nu är 9:10 och jag och Michelle har lyckats packa ihop typ alla våra grejer förutom det vi ska ha imorgon då. I alla fall, jag vill bara visa er lite vad jag håller på med just nu. För som jag har sagt innan så pluggar jag grafisk kommunikation på högskolan. Alltså bara en kurs, bara för att jag tycker att det är kul. I den här uppgiften så ska vi i alla fall göra en bok. Oj! Boken ska jag framsida, baksida, inlaga och sen svara på frågor och sen skriva om min kreativa process för den. Och skriva den boken också. Ja, nej, exakt. Inte skriva boken. Ja, jag är inte jättenöjd, men det får duga liksom. Jag vet inte hur bra ni ser, det ser helt vitt ut. Det är alltså en deckare som jag har gjort. Baksidan ser ut så här så länge den är inte klar. Och inlagan, också har jag bara skrivit halva uppgifter så jag har en del att göra ikväll. Puss och kram! God natt, så wish ses vi imorgon. Ja, wish Michelle luck alltså. God mormorgon, god morgon. Klockan är 6:30 och den här gumman har varit uppe sen 3 och hon är pigg och glad. En tak till eller. Jag gick upp 5:30 och jag tyckte det var tidigt. I alla fall ska vår taxi komma typ nu och vi sitter här och käkar lite. Så där nu är det dags att gå. Stackars taxichauffören har typ fått vänta i 10 minuter. Packåsnan är redo. Hej då fina Monteverde. Nu bär det av. Och jag kanske ska se här. Nu bär av mot varmare breddgrader. Nu ser vi vårt första regn i Costa Rica, det duggar. Vi är i Tillaran och nu ska vi gå och köpa kaffe. Han bara, jag måste ha kaffe. Okej då. Nu är vi i bilen igen och jag visade innan att jag köpte en kaffe. Men det är socker i den så jag är lite ledsen. Alltså vad gör de med mina kaffer? Och jag har köpt en empanada med kycklingsmak. Jag har aldrig smakat en empanada förut. Det är kycklingsmak. Vamos!
Ja, det är lite tråkigt. Jag ser en fin sjö, men det är lite vitt. Hoppas vi kan se berget eller vulkanen på ett annat sätt. Ja. Här är det är lite vindigt, men här bakom molnen är vulkanen Erna. Så jäkla otur för oss. Nu har vi stannat här för att kolla på vindkraftverk. Alltså det är så kul. Alltså jag vet inte riktigt. Jag tror inte att de har så många sådana här i Costa Rica. Och de kanske inte har det så här i USA eller något för turister. Men för oss är det här ganska normalt, eller hur? Ja, men de flesta åker att ta på vindkraftverk. Väldigt imponerande just nu. Oh, very nice. Yes. Nu är vi framme här vid Rio Celeste, eller liksom området där Rio Celeste ligger, antar jag. Nationalparken. Liksom. Ja, nationalparken. Och vi råkade ju dock pricken, eller ja, nu är det inte så dåligt, men det är i alla fall liksom kanske lite dålig sikt. Okej, nu är vi på väg ner här för en trappa, ner till Rio Celeste tror jag. Alltså vi har gått typ bara 1,5 kilometer i skogen, fast vi har dock varit typ upp för böcker. Det är så fuktigt i luften, och det är tydligen bättre än vår lilla guide för oss. Att det är för att vi är på den karibiska sidan nu. Här är det brant. Jag kommer ramla. Okej, här har vi vattenfallet och Rio Celeste, om ni hör mig. Saltin ut. Det ska egentligen vara klarblå, men den är typ grågrön. Och det är tyvärr bara för att det regnar idag. Är det någon som vet om jag åker med värdelag eller? Är det någon som vet? Okej, alltså nu har vi gått i år och dagar i regnet. Och det regnar mycket. Jag är dyngshusig som en blöt katt. För att fortsätta se den här blåa sjön som inte är blå. Alltså det är trevligt så, men jag hade gärna, jag frågade honom om det skulle vara en hike och han sa nej, vi ska bara kolla lite. Så man var inte riktigt preppad för det här, alltså det här var så jobbigt. Alltså vi kanske har gått upp för 300 trappsteg, minst. Alltså, vi är döda. Tröjor på oss idag i alla fall, det har varit genomskinliga. Jo, okej, så nu har gått lite längre och den här floden är faktiskt mer blå. Kolla, kanske lite mer så som det ska se ut. Och den här är blå naturligt, jag vet dock inte varför. Okej, här kan man se de två floderna mötas. Och den ena är ju genomskinlig och den andra är liksom blå. Och det är på grund av några mineraler. Och när de möts, då blir det liksom blått så här på naturligt vis. Nu ser vi inte fram emot den långa vägen hem, eller? Nu har vi äntligen åkt till en liten restaurang i närheten och det här behövde Idrix för att återuppstå. Att det var en jobbig resa hem. Jobbigt var det? Typ 10 000 steg. Nej, alltså jag vet inte. Det var kanske egentligen typ en 6-7. En 6a. Men i och med att jag inte var förberedd, du gillar inte Idrix, då var det 8. Det jobbiga var ju vägen trappan, tycker jag. Det var tycker jag fruktansvärt. De var så brutalt och jobbiga. Hade jag bara sen det hade haft andra kläder så hade det varit lugnt. Så det hade varit jobbigt och det hade varit fine. I alla fall, nu har vi fått mat och vi har beställt lite casado som jag åt förut. Det är så gott, så det är liksom fisk och sen bönor. Och sen det här vet jag inte vad det är. Köttfärs och potatis ser det som. Ris och lite sallad. Och sen har vi beställt lite smoothie som vi kör också beställt kaffe samtidigt. Det är en väldigt konstig. Nu står vi här väldigt blåsigt vid vägen. Och vi har stannat för att kika på vulkanen Tenorio. Och nu ser man den liksom riktigt. Och så ser man liksom röken som kommer och allting. Och jag tror aldrig att jag har sett en vulkan förut. Så det är fett coolt. Okej, nu har han kört oss till ett ställe som är Hot Springs. Alltså, här ska vi se. Ja, vi ville att det skulle vara utomhus, alltså lite med vattenfall. Men det är så här det är, det här är ju en pool. Alltså det här. Ja, det här är mer en pool som ni ser bakom mig, fast med vulkanvatten i. Alltså förstår ni? Och det var inte riktigt det vi var ute efter. Nu är det lite dålig stämning mellan Michelle och Javier. Ja, det var ju lite tråkigt. Nu ska vi åka till Punta Arenas dit vi skulle på slutet. För att det här var inte riktigt det vi var ute efter. Alltså vi kände inte att vi behöver betala för att bada i en pool. Även om det är vulkanvatten. Vi vill åka till en sån här, jag kan visa bild. Vilket var det vi trodde att han körde oss till. Men han har så fattat oss. Det som är nice nu i alla fall är att vi kommer komma fram tidigare till Punta Arenas. Och där så har vi bokat i Bondju. Och det ligger nära stranden om jag har förstått rätt. Så att vi kan väl bada där i havet i alla fall. Så vi är framme i Punta Arena, så jag har till och med en powernap. Här är vårt fina boende, Pura Vida. Okej, okay, goodbye, have you, drive safe. And probably see you again. Thank you. Thank you, so goodbye. Vi bor på Aldea Hotel, som, alltså det var väldigt billigt och det hade inte fått jättebra sessioner att det var så här superfräscht, men vi ska bara bo här en natt. Men det ligger jättebra, det ligger liksom precis vid stranden som ni såg, och bara 1 kilometer att gå till båten sen. Och vi är fett nöjda, för vi trodde bara att vi skulle få en säng, men vi fick två, så vi har varsin 1,40-säng. Och sen den här fina lilla hyllan, och där inne är ett jättelitet badrum och det är inte jättenice. Vi ska ju bara sova här i natt och sen ska vi gitta härifrån. Och det gick frukost också. Uff! Stora handfadet, stora spegel.
Och här och sen allt det här ser inte jättenice ut kanske. Okej, Michelle, du är ute. Vi försökte catcha solnedgången och vi lyckades precis lite grann i alla fall. Wow, wow, wow. Ni ser ju vad fint. Nu sitter vi här på fina, fina chili tacos och det är ändå rätt billig mat. Och här, Michelle, jag ska dela. Vi har en macka med skinka och ost och lite pommes. Jag har sås och en pommes. Och sen har vi... Jag har med en till kille, lite busy. Oh. Och sen har vi en grande nachos, den var väldigt grande. Hallå, nu är vi tillbaka hemma igen. Vi köpte i alla fall lite glass för 14 kronor, det var väldigt gott. Och nu har vi varit tillbaka här och chillat lite. Jag har skrivit våran budget. Man har ju oftast en lite tajt ekonomi som en backpacker. Vårt problem nu är att vi inte riktigt hittar något boende i Santa Teresa som vi tänkte åka till imorgon. Och vi har kanske som alternativ att vi åker Tamarindo istället. Men det är mycket längre resväg och jag är jättesugen på Santa Teresa. Men det är såklart att vi måste hitta någonstans att bo för att kunna åka dit. Och vi hittat ett rätt bra ställe, men det är inte ledigt då. Ja, hela kalaset slutade med att vi fick stanna i Punta Arenas i 3 nätter. För att vi inte hittade någon boende i Santa Teresa. Och efter 3 nätter åkte vi till Tamarindo. Ja, så har vi varit lite andra ställen. Och i alla fall, det kommer en vlogg nu. Och då kommer vi bo på Asdags tält i Santa Teresa. Som vi har hittat i alla fall. Det kommer i vloggar. Men det blev i alla fall inte alls som vi trodde. Här har vi en döing. Buenas noches, amigos.